Jag kom till Malmö 92 tillsammans med mina föräldrar. Vi flydde från ett krig och då var inte mina föräldrar speciellt motiverade till att gå ut och göra grejer med mig. Det roligaste med tiden från projektet var att man fick göra så mycket varierande grejer som man kanske inte som jag kanske inte hade provat på förr. Så det var väldigt mycket nytt för mig. Att man gick ut kanske till Kockums och spelade squash eller badminton eller vad som. Mycket nytt, mycket nya grejer. Men ett av de starkaste minnen jag egentligen har sett och pratat med Ellas mamma. Hon berättade om hur det var just i Bosnien där med kriget och hur de flydde sig. Han behövde inte så mycket hjälp med läxorna. De har inte satt så ofta med dem. Jo, det hände att vi satt faktiskt med svenskan. Det kommer jag ihåg. Jag skulle ha prov. Det minnet kommer tydligt ihåg. Och då gav de mig något tips. Jag glömt, jag kan inte minnas det nu. Jag kommer ihåg att de gav mig ett jättebra tips som jag sen hade glömt på provet. Så hon sedan sa, men hur kunde du glömma det? Det hade känts konstigt att avsluta det bara för att projektet är slutet. Utan när vi fortsätter att träffas. Det blev mest naturligt. Man hade ju ett visst antal gånger man skulle träffas som mentor, det var sagt så. Men jag tror vi träffades flera gånger. Mm. Och som sagt, det tog inte slut bara för att projektet tar slut. Tänker man tillbaka, ja men jag skulle ju ringa Niklas och höra om vi kunde träffas. Och så var det kanske en månad sedan jag pratade med föräldrarna om. Och så känns det som igår. Nu vill jag själv bli mentor. Och jag vill gärna kunna ge tillbaka allt det jag själv fått från Niklas och mentorsprojektet.